du kort sammanfattar fjärde kvartalet? Jag tycker fjärde kvartalet speglar lite den resa vi har haft de sista kan man säga, två åren. Lite grann. Det blir bättre och bättre för varje kvartal, rakt över. Och Q4 är nu numera inget uppseendeväckande kvartal egentligen i branschen. Men vi har blivit bättre på alla längder och bredder egentligen, tycker jag. så att, positivt. Vad är du mest respektive minst nöjd med under 2016? Alltså för för en, en kille som mig så måste jag faktiskt säga stämningen i, i gänget, medarbetarna, ledningen, eh, tycker jag. Allt från Thomas och Ola och ledningsgruppen, mellancheferna på de olika avdelningarna och sådär. Så att vi hade en väldigt trevlig kick-off och konferens i Berlin här i januari. och Jag tror stämningen har inte varit så här bra sedan ja, de tidiga åren. Så det, det, det är absolut det jag är mest nöjd med. Framgång föder ju framgång som bekant. Så att jag, just det är ju jättebra grogrund för att vi ska fortsätta och, och, och bli ännu bättre. Minst nöjd ska jag väl kanske vara i att vi... Jag hade kanske hoppats att vi i år skulle växt lite mer på det vi kallar för managerade tjänster och, och, och moln eller cloudlösningar och sådär. Eh, vi har växt mycket och fortsatt att leverera bra på produktaffärer och eh, ja, arbetsplatsaffärer och så vidare då. Så att lite mer där, men jag vet att det har gjorts bra jobb under året och, och vi har fått till väldigt mycket förbättringar i våra processer och sådär så att jag, jag vet att det kommer bli bättre nästa år. Så att, eh, men kanske ett år efter plan på det området då. Varför har ni valt att satsa mot skola och offentlig sektor? Ja, skola är ju ett tillväxtområde. Det är väl det, är väl det stora, så att säga. Att vi, Det ska växa. Och jag tror att det var Skolinspektionen var ute där och sa att man ska vara uppe 2022, så ska varje elev ha en dator. Och att penetrationen är nog ungefär hälften, så det finns fortfarande mycket att göra där. Ett annat område att vi, vi är relativt få som håller på med det överhuvudtaget. Och, och eh, vi upplevs nog vara bäst och har det bästa konceptet och de bästa medarbetarna. Så att skola är, är en viktig vertikal för oss. Så att det, det är det ena. Offentlig sektor som också går i det en hel del. Då. Vi är ju starka på sida men nu är vi också ännu starkare på offentlig sektor. Och offentlig sektor är ju oftast vi kallar kanske för lite längre pengar. De avtalen med kommuner och landsting är oftast på 3 till tre år med ett eller två tilläggsår också om man gör det bra. Vilket gör att vi får tid att jobba oss in och vi får tid att komma nära kunden och förstå dem och, och göra bättre affärer. Och ju duktigare man blir också desto bättre betal kommer man att få för sina tjänster. Så att just nu så ligger vi på en balans på ungefär 50-50 och det, det tycker jag känns bra. Bruttomarginalen ökade jämfört med samma kvartal i fjol trots en likvärdig produktförsäljning. Vad berodde det på? Ja, men jag tror att det är svar ungefär på förra frågan också. att Vi, vi, har blivit, vi är bättre helt enkelt på, på allting. Och, eh, vi har en bättre mix av kunder. Och, och vi levererar nog också sannolikt en högre kvalitet igen. Och, och levererar någonting bra, och en högre kvalitet, så, så får du också bättre betalt helt enkelt. Så att eh, vi är väl någorlunda egentligen nu kanske eh, där vi ska vara på produktnivån då. Men det kan naturligtvis också bli bättre i takt med att vi säljer mera managerat och mera den typen av tjänster också. Under Q4 tecknades ett antal avtal som ännu inte givit effekt på försäljningen. Kan du berätta mer om dessa och när de kan väntas vara intäktsbringande? Jag kollade det faktiskt innan och till stor del kan jag inte det för att de ligger lite för överprövning. Vi har en stor konkurrens som har gjort det till en affärsidé nästan att överklaga allting som kommer ut. Men det, det är inte alltid så populärt så det kommer säkert att slå tillbaka. Men vi, Malmö stad är ett jättestort prestigeavtal då där vi har stora förhoppningar som kom in här under första delen av Q4. Så den kan jag nämna. Och där kommer vi att se en del effekter nu redan i januari och i Q1. Annars fungerar det ungefär så på, när du tar med dig eh, kommunerna. att Först ska det överprövas, som sagt. Det tar kanske upp till en månad innan allting är klart. Och sen ska vi träffas. Det är oftast ganska decentraliserade affärer. Vi ska lära känna dem, vi ska förstå deras processer och, och hitta vägar fram. Så att eh, intäkterna brukar ligga ett till två kvartal längre fram. Men vi har några riktigt spännande, riktigt bra avtal faktiskt som, som vi väntar på att få berätta mer om. Men i dagsläget så, så kan jag inte säga vilka tyvärr.